Hej alla! Nu har vi äntligen fått tag på de här jellyfruiten som man biter i. Så nu ska vi testa. Vilken vill du ha? Men först så tänkte jag fråga er som tittar. Hur gör man när man äter dem? Ska man ta dem på detta hållet? Alltså in? Så? Ha, eller så? Eller från sidan? Ja, vi tänker i alla fall ta det från sidan. Jag har aldrig ätit dem innan så detta är första gången. Ja, men du, nej, du ska ta en grön. Okay. Undrar varför han vill att jag tar den. Okej. Okay. Ett. Två. Vad ska jag göra? Bara bita. Tre, ja. Åh, vad rädd jag är. Åh, vad är detta? Åh, fy. Okej. Jag sa att du ska man nu ge betyg på detta också? Ja. 1-10. Åh, vad slajmigt. Okej. Ta en sån också. Nej, det räcker med. Jag tyckte det var obehagligt att spränga dem i munnen. Ja, men då tar jag en till här bara för. Ja, det är sista. Ja. Den här jellyfruit som man har sett i USA, va? Är det därifrån de kommer först? Nej, jag vågar inte titta så. Ja, vad ska vi säga om dem? Hur många poäng får de? Eller hur många... Väldigt speciellt. Nej, du behöver inte spotta i vasken. Han spottade i vasken. Med disken. För min del så får de inte så många poäng. Alltså de var ju inte äckliga. Men det är ju det att man ska ta... Alltså det, man blir rädd när de sprängs i munnen. Eller smäller eller vad man ska säga. Så att jag ger av 10 poäng så får de 5 och det är för att smaken var helt okej. Hur många poäng kom här han på så berätta? 1-10. Den orange där eller vad det var. Den får en 5. Okay. Och denna röda. Dessa. En 6. Okej, okay, och nu vill ni säkert veta var vi har köpt dem. Hemmakväll! Oj, och vi har köpt dem på Hemmakväll i Landskrona. Men jag kan tänka mig att Hemmakväll i resten av landet också säljer dessa. Så skynda er innan de tar slut. Tack för att ni tittade. Hej då! Hej då!